När man pratar om böcker är titel och författare två bra ord att kunna. Titel är namnet på boken, alltså vad boken heter. Författare är den person som har skrivit boken, alltså den eller de personer som har gjort boken. En boks titel och författare står nästan alltid skrivet på bokens framsida och på bokens rygg. Den här boken har titeln, alltså den heter, Karavanen. Författare är Glaskrog. Den här boken har titeln En bur av guld. Författare är Camilla Läckberg. Den här boken har titeln Grundhjulet. Författare är Kristina Asker. Den här boken heter Hälsopedagogik. Den här boken heter också Hälsopedagogik. Böckerna har alltså samma titel, men de har olika författare. Den ena är skriven av Tove Phillips och den andra är skriven av Anna-Karin Axelsson. Om man vill låna en speciell bok kan det därför vara bra att veta vem författaren är.